prata med Elmi. Hej killen. Vad gör du då? Sitter du i sängen? Jag bara vill bolla min säng. Är det din säng? Jag sitter i sidan med mamma. Jaha. Är det inte pappas säng då? Det är pappas säng. Pappas säng. Mm. Pappas säng. Ja. Men pappa, nu är det min säng. Vad gör Elmer idag då? Vad gör Elmer för någonting, Alvin? Anna. Sitter han? Jag sitter. Mm, du sitter också. Emmy säger. Hej killen. Hej killen. Vad gör du då? Sitt inte där bredvid. Hej killen. Vad gör du för natt? Emilien. Nej, häng inte där bredvid. Här. Här Emilien. Hej killen. Hej killen. Vad högt upp. Kan du titta så högt? Rör han inte Alvin? Rör han inte Alvin? Alvin, du får släppa honom. Jag rör det. Aj, det var min namn.